Prioriteringar. Action, action. Hallå alla misslyckade slut. Välkommen till en ny video på kanalen. Ska du hämta ditt Lego eller? Jag vet inte om du har lagt ditt Lego. Det är i det andra rummet. Ska du vara snäll och inte störa oss idag då? Det är mitt Lego. Det är ditt Lego. I dagens video så ska vi bygga skiten. Jag har ingen erfarenhet av Legobygg. Carl har lite erfarenhet. Han har byggt lite grejer. Ja. Ja. Och idag ska vi bygga den här tulpen. Den. Och så ska vi se helt enkelt hur lång tid det tar. Och ifall vi vill strypa varandra sen. Mm. Vad är det? Det är många bitar. Det är 1 och 5 va? Nej. Var det 1 och 5? Jag tror det. Det är inte den största men den är bra. Vi måste ju börja någonstans vet du. Du måste visa mina byggen också. Nej. Jo. Gå bort och visa mina byggen. Här har vi bygge 1 och bygge 2. Och sen har vi den här. Problemet är att visst det är kul att bygga, men var ska man ställa skiten sen? Den är ju ascool, du kan till och med snurra på den. Då ska jag sätta där på alla ställen jag har varit i världen. Wow. Ska jag sätta en plupp? Jag vill typ inte veta hur långt det här kommer ta. Nej, det går snart, det är 2 stycken. Ja, men han vill... Det var ju det här vi pratade om, att idag är inte dagen för att gnälla. Okej, ska vi öppna den här pjäsen nu då? Ja. Oj. Jesus. Okej, så här har vi ju själva boken. Hur funkar det här nu då? Ja, det står nummer på dem. Ja. Det här är 1 och 2. Oj, så jag är ju, alltså så här, det här är ju som att bygga ett himla IKEA-chauffräs. Vi ska sätta en timer, så får vi se hur lång tid det här kommer ta. Klockan är 10:50. Do you wanna do the honor and press play? Play. Då är vi igång. Det häller det jag. Men nu är det ju massa annat där. Ja, men det gör inget. Det är sådana reservgrejer. Men vi kommer ju inte hitta rätt delar då ju. Då häller jag i där, Lisa, så det blir lättare för dig. Ja. Så, här är den lilla där. Ah, ja, men nej, men nu börjar vi. Nu går det för långsamt. Du kan inte slarva på det här, för då blir, det räcker med att du sätter en bit fel så går det inte på ihop bygget sen. Ja. Men du måste bläddra nu. Nu går det för långsamt för mig. Så. Okej, då börjar vi med den. Basplattan. Och sen ska vi ha en sån här. Ja, det verkar ju inte riktigt gå att man kan typ dela upp arbetet. Så, det är inte det bästa satsen att bygga tillsammans med någon. Men det kommer att gå bra. Annars så sitter jag här och ser söt ut. Det ja. Kan jag göra du kan, man kan sortera upp bitar och sånt. Så du kan bygga gubbarna. Ja, det kan du få göra faktiskt. Så. Nu är jag klar med den. Ser den ut som den? Jaha. Det första man gör, Lisa, man kollar på den här rutan. Då ser du exakt hur många bitar som ska behövas. Det är 4. En stycke sån och en stycke sån. Då vet man att det ska omöjligt sitta 6 stycken. Ja. Precis. Så, nu har vi kommit till vårt 2 första... Steg. Det är bra jobbat. Det är bara... 2 out of... Hur många? Ja, jag är uppe i 364 här. 386. 400. Någonting 400. Where is his body? Det fattas. Det fattas hans armar. Det fattas inte. Nu är det tålamodigt här. Efter 10 sekunders letande så... Där är hans armar. Första gubben! Han får stå någonstans och chilla. Här. Utan att vara i vägen. Där. Påse 1, färdig. Jag tycker ändå vi har fått in lite... Jag hämtar delar som står att vi ska ha och sen så tänker vi. Det är lite som en form. Ja, det är en platå till ett rymdskepp. Och vi är 41 minuter in, så det är bra. Så nu ska vi få fram påse 2. Det var en påse som var onumrerad. Ja, den var lite oklar. Så den, först trodde vi att vi inte hade fått alla delar, men sen... Ja.
Då vet vi det. Att den kan komma, den kan dyka upp lite när som helst, den här påsen. Mm. Man vet inte riktigt. Chewbacca! Men jag ska göra hans pistol, han ska ha sin pistol först. Chewbacca! Chewbacca has a gun! Du måste göra det här Chewbacca-ljudet. Jag ställer Chewbacca med den här andra tomten. Jaha, hallå, vet du vad? Man kan skjuta med den. Va? Va? Oh yeah! What? Den var ju ascool, ja. Den flög hur långt som helst. Ja. De har fått ett litet kök och sittplatser. En spis. En spis. En timme och 14 minuter in. Vi är klar med påse 2. Och nu ska vi koppla ihop den här. Ska koppla det vi har byggt i påse 2. Så, snyggt. Nu ska vi vända. Då har vi en halv del. Nu kör vi påse 3. Vi är på, vad säger man, uppgift 132. Och sen, alltså snart är vi typ hälften då. Påse 3 är vi inne i nu, eller? Okej, vi verkligen inte har sett den. Det är 10 påsar. Ja. Men nu så ska jag ta och beställa lite mat för klockan är 12:30. Vad ska du ha? Jag ska ha en gyrosallad. Visst var det kul det här? Lite kul tycker du det är? Jo. Det är... Men man känner ju att huvudet blir trött. Ja, man blir trött. Man tänker ju. Ja, fast du tänker bara på Lego, du tänker på... Det blir lite... Ja, men så är det. Det är ganska det blir en fun. Paus från vardagen. Är det terapi, Carl? Ja. Det blir att man sitter här och bara förlurar på detta istället för allt annat tråkigt man måste göra. Fiffi, fyller hur det? Så. Snyggt! Kolla! Det börjar ju likna någon... Nu börjar det likna ett skepp. Sakta men säkert. Nu ska vi öppna påse 4. Här är mannens huvud. Vad konstigt att de kommer i olika påsar. Ja, lite märkligt. Finns de här i Star Wars? Ja, det är skulle jag... Seen you. Det skulle, Chewbacca finns ju, de finns nog också. Gubbe 3. Vi är dåliga på Star Wars helt enkelt. Ja. Säkert. Vi kan inte veta vem han är. Ni kan skriva vad han heter. Nu har vi jobbat på. Mm. Vi har byggt i 1 timme och 50 minuter. Så det är verkligen bra jobbat. Så nu, lite energi i magen. Då är vi tillbaka här. Påse 5 klart. Gött. Så här ser det ut. Vi har gjort en liten snurrstol här. Ja, den var faktiskt lite cool. Kolla på den. Ändå sjukt vilka detaljer det är. En himla stol. Mm. Där har vi kontrollpanelen. Sängar. Vi har sängar. Kök. Och vi har kämpat på i 2,5 timmar. Mm. Det är bra jobbat. Nu blir det paus. Nu orkar jag inte med just nu. We're back. Another day, another time, and it's time for English revenge. Omgång 2 är det nu. Vi ska fortsätta tidtagaruret. Vi har ju 2,5 timme in. Och vilken påse är vi på nu? Påse 6? Ja, av... 10. 10, 9, 10. Det är en 10. 10. Mm. Så då är vi ändå halvvägs säkert typ. Mm. Nu ska vi förmodligen göra bakröven. Det tror jag inte, ja. Vi ska bygga väggen här. Kan inte
lär man inte sig sånt som man är liten. Det brukar man tycka. Okej, ska vi dra igång timern nu då? Eller vad säger man? Ja, nu åker vi. Klockan. Nu åker vi. Alltså, vissa bitar undrar jag, vad gör den här? Ja, men det kommer nog visa sig. Totalen på det här bygget. Mm. En timme idag. Jag är redan trött. Jag behöver lite... Nu börjar man ju se progress här. Så ja, det är tråkigt bara att du kommer göra en till sån där. Den måste tror du? Mm. För ja. Det ska ju vara en på den sidan ju. Ja. Mm. Hallå, man... Första vingen är på, eller vad jag kallar den där. Fram... Framvingen. Going in påse 9. Nu har vi de här framvingarna och nu så ska vi göra taket här bak till. Nu ska du höra någonting som jag vill tala om. En påse kvar. Ja, det går undan. Ja. Vad ska vi ha den här? Du får ta bort dina rosor. Jag får ta dem av dig. Ska vi dumpa mina blommor jag fått av dig? Den här är mer. För den där. Ja, den här är värd mest. Är den värd mer? Den är värd mest av allt. Det är mer sentimentalt värde på dem där. Den här är fan svin. Den här är fan... Den här kostar ju pengar på riktigt. I påsen. Titta! En del kvar. Ja, ta lite paus där då. Nu är det dags att dra igång igen. Vi har haft en liten matpaus här. Och nu ska vi kötta det sista vi har här. Det är... Alltså det är verkligen bara några sidor. Look at the ship. The ship is almost flying. Vi har det här lilla kvar. Det här lilla. Så vi har... Vi är på 404 och det är... 435. Så att vi har 30 uppgifter kvar. Men det är ju bara en till sån här. Ja, precis. Let's go. I say boom boom boom, everybody say way ho. I say boom boom boom, everybody say way ho.
Klara med det här bygget. Ska vi sitta. Och tiden blev 4:46. Alltså 4 timmar och 46 minuter. Undrar om man kan komma. Nästan en timme. Var det nästan en timme? Nej, nästan 5 timmar. Bygget och vi har kämpat på bra och nu är vi klara, så att vi gjorde detta på 2 stycken tillfällen helt enkelt. Ja. Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte det var roligt och ifall ni vill att vi ska ge oss an något mer som här, kanske något svårare. Större bygge. Absolut. Ja, framöver. Det. Då är jag med till kanalen om vi ska bygga Lego. Ja. Men ja, ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs i nästa video. Hej då! Hej då!